Det har knappast undgått någon att valrörelsen är i full gång. Alla som har ett röstkort kan påverka Sveriges framtid bara genom att besöka en vallokal och lägga sin röst. Jag tror säkert att de flesta vet hur man röstar, men för att vara på den säkra sidan tänkte jag ändå ta en liten kurs och det med fokus på hur man kryssar. Det finns tre valsedlar, kommun, landsting och riksdag. Och för att påverka lite extra kan man dessutom sätta ett kryss framför den kandidat som man anser mest lämplig på respektive lista. Så här går det till. Om vi till exempel tar riksdagsvalsedeln för Örebro län så tycker jag att kandidat nummer 5 ser bra ut. Med andra ord, ta den gula riksdagsvalsedeln för Örebro län, kryssa kandidat nummer 5 som råkar vara jag och vips så har vi dramatiskt ökat möjligheterna att få in den snabbaste riksdagsmannen genom tiderna som dessutom representerar Karlskoga och Örebro län. Låter det svårt? Här kommer snabbgenomgången. Ta alltså den gula riksdagsvalsedeln för Örebro län och kryssa nummer 5. Vi behöver fler reseförare i riksdagen. Vi behöver fler karlskogingar i riksdagen. Tack för ditt förtroende.